årets prestation inom Special Olympics. Jimmy Andersson, dressyr. Jimmy Andersson ändrade sina levnadsvanor till nyttig kost och motion, vilket tog honom hela vägen till världsspelen i Abu Dhabi. Väl där lyckades han med bedriften att vinna en silvermedalj. Jimmy storsatsar även på snöskolöpning och han fortsätter att vara en stor förebild när det kommer till kost och träning. Mikael Mike Malmer, judo. Som aktiv och ledare i judo skapar Mike Malmer förutsättningar för idrott för personer med intellektuella funktionsnedsättningar. Han är en förebild och lagspelare i en individuell idrott och med värme och humor ser och lyfter han alla i sin omgivning. Från världsspelen i Abu Dhabi fick han med sig en silvermedalj. Ricky Landgraf, handboll. Ricky Landgraf är en av frontfigurerna inom Special Olympics Sverige. Med sin energifyllda och ödmjuka personlighet lyfter han sina lagkamrater såväl på planen som utanför. Världsspelen i Abu Dhabi fick han och Unified-laget i handboll kröna med en efterlängtad guldmedalj.